vi jämfört med många andra länder. Vi kan se att vi har relativt sett bra täckning. Sammanfattningsvis har Sverige i det stora hela god täckning. Vi har generellt sett en god mobiltäckning i Sverige jämfört med många andra. Både ledsen och besviken när jag hör it-ministerns svar på interpellationen. Jag och många andra i den här kammaren har såväl i frågor och interpellationer försökt få statsrådet till insikt och ta tag i det problem som landsbygdens folk upplever när det inte går att ringa. Och när vi är här i kammaren och ställer frågor så svarar inte statsrådet på frågorna utan verkar vara inriktad på att förneka att det skulle vara några problem. Det visar att statsrådet inte inser allvaret i frågan. Många människor ute i vårt land och särskilt i glesbygd kan inte längre ringa med sina mobiltelefoner. Ofta på platser där det tidigare har fungerat. Detta är mycket allvarligt. Sen säger Sven-Erik Bucht och ytterligare någon i debatten att det finns inga yttäckningskrav i de licenser som operatörerna har att leva upp till. Men det är ju inte sant. I de band där det är lämpligt att ställa krav på yttäckning så gör vi också det. I 450-bandet så är operatören skyldig att tillhandahålla 80% i yttäckning. Men lever i praktiken upp till 90% i yttäckning i alla län. 450-bandet, statsrådet. Yttäckningskrav 80% och nu 90%. Då 90% på bredband. Jag talar om mobiltelefoni. Jag vet, statsrådet, att det här är komplicerat. Men det är två helt olika saker. Bredbandstelefoni, som är fast telefoni egentligen, med ett modem. Och mobiltelefoni. Mobiltelefoni på 450-bandet, den är släckt 2009 under din regering. Ni har inte gjort någonting åt det. Bandet är inte nedsläckt. Sedan några ord om 450-bandet. Ja, lagen kom 2003 under den socialdemokratiska regeringen och avtalet när det gäller 450-bandet, det tecknades 2004 när det fanns en socialdemokratisk regering. Och då slogs det fast att man hade en mobiltelefonitäckning. 2009 stängde operatören ner 450-nätet. Vad gjorde regeringen? Reagerar man på det? Det finns ett ansvar här för regeringen. Och egentligen också kravställningen som PTS och deras egen konsekvensutredning som de gjorde då var övertydligt förklarande att syftet med 450-nätet var att erbjuda mobiltelefontäckning längst ut i Sveriges glesbygd. Och då blir situationen faktiskt, herr talman, lite absurd när både myndighet och ansvarig minister inte förstår att det bryter mot tillståndsvillkoret. Det finns ingen ursäkt för att inte erbjuda mobiltelefoni på 450-nätet. Det finns inga mobiltelefoner som fungerar i 450-bandet idag. Jag skulle gärna se att det var så, men det finns inga. Utan de som använder 450, det är Net 1, som är en form av fast telefoni i hem. Jag ska visa ministern att det finns faktiskt 450-telefoner som ministern i sitt svar här säger att det inte finns. Här är en. Här är en till 450-telefon. Här är en fjärde 450-telefon. Här, den lilla. Det finns telefoner, men statsrådet som är ansvarig ställer inte krav på att operatören ska hålla det här nätet tillgängligt för svenska folket och svensk landsbygd. Tack. Tyvärr måste jag säga att du har faktiskt misstolkat PTS villkor i 450-band. När de skriver om en handburen enhet
menar de inte en mobiltelefon. Utan det som avses i tillståndsvillkoren är det fysiska mätverktyg som används för att mäta täckning. Vad är en handburen enhet för mobiltelefon? Det är viktigt att man reder också det begreppet. Och det här är en handburen mobilenhet. Och det här är också en smart handburen mobiltelefonenhet. Men det här som jag har här i väskan, i den här kassen, det är nog helt annat. Det är det här man ringer med ett modem inne i ett hus, och där det är kopplat ett modem till ett telefonjack. Och den här är en mobiltäckning. Det är bara att ministern pratar om. Men det är något helt annat det handlar än om de här. Tyvärr så anser PTS tydligen att det fortfarande att det här är en handenhet. Jag tror inte att det finns någon annan i det här landet som anser att det här är en handenhet. Och 2009 slutade operatören för 450-nätet att tillhandahålla handburna enheter. Alltså för 3 år sedan. Det finns inga handburna enheter som är här för att ringa med 450-nätet. Helt omöjligt. Och det är egentligen i direkt strid med de villkor som finns. Jag vet inte om statsrådet känner till det här och om statsrådet i så fall gör någonting för att PTS följer det uppsatta tillståndsvillkoren. IT-ministern påstår också att det där med handburna enheter, det var i december, det var någon slags mätinstrument. Trots att det står tydligt i PTS reglering kring vad en handburen enhet är, att man, det är en telefon som man ska kunna ringa med, inget mätinstrument, så står det där. Men det kommer hela tiden felaktigheter och olika bud på det här. Företräder ministern operatörerna eller medborgarna? Anser statsrådet att den här nedsläckta 450-nätet, trots att det är avtalat, ska få fortsätta? Är statsrådet beredd att lägga direktiv så att det följer det avtal som tecknades när det var en socialdemokratisk regering? Bredband som man också kan ringa med. Att påstå att mobiltelefoni är en sak och mobilt bredband är en helt annan sak, då får man nog faktiskt ta och uppdatera sig lite och hänga med i utvecklingen. Varje gång så är IT-ministern så ivrig att tala bredband så att hon tappar bort mobiltelefoni och förståelsen vad det är. Och därför tror jag det är viktigt att vi reder ut begreppen. Mobiltelefoni och mobilt bredband är inte samma sak. En mobiltelefon, det är en liten apparat som man kan ha i fickan, som man kan ringa med, man kan skicka sms, och har man en smartphone så kan man också surfa på den. Mobilt bredband, det är en form av datamodem som man faktiskt inte kan prata i. Datamodemet kräver faktiskt att man har en fast telefon, att man ansluts till en dator och har en fast telefon för att det ska gå att prata IP-telefoni. Men det är inte mobiltelefoni. IT-ministern, begreppet telefoni omfattar allt från fast telefoni, IP-telefoni och mobiltelefoni. Och den här debatten gäller mobiltelefoni med en mobiltelefon, ingenting annat. Det är därför som vi ställer krav i 800-bandet på att alla de som inte har grundläggande bredband ska få tillgång till det. Återigen talar statsrådet om bredband. Jag vill påminna statsrådet att interpellationen handlar om mobiltelefonitäckning. 800-bandet har inget krav på mobiltelefoni. Däremot har en krav på mobilt bredband, men det är en helt annan sak. På
900-bandet. Förra året förnyade regeringen via PTS tillståndet för 900-bandet. Det blev gratis att använda frekvensen de 15 kommande åren. Och kraven på mobiltelefonitäckning blev synnerligen vagt beskrivna och endast beskrivna 2 år framåt i tiden. Studien som Länsstyrelsen i Västernorrland gjort visar tydligt att de vaga kartorna som tillståndet grundade sig på inte alls stämmer. Vet statsrådet det? Och vad gör statsrådet för att säkerställa mobiltelefonitäckning i 900-bandet? Några förslag. Se till att 450-nätet erbjuder mobiltelefoni som också syftet var och som det finns krav på i tillståndet. Inför tydligt krav på mobiltelefonitäckning för 900 MHz-bandet. Det finns möjligheter att göra det och man kan också undersöka möjligheterna för 800-bandet. Så att det också skulle kunna nyttjas för mobiltelefoni. De här lågfrekventa banden är faktiskt väldigt bra för att nå ut långt ut i glesbygden.